Nya Renault Espace är en bil med generösa mått. Längden är 4 meter och 85 cm. Bredden är 1 meter och 87 cm på 5- och 7-sitsversionerna. Den relativt låga höjden på 1 meter och 68 cm bidrar till eleganta linjer. Markfrigång har ökats något till 16 cm. Det generösa avståndet på 2 meter och 88 cm mellan hjulaxlarna bidrar till goda köregenskaper och väl tilltagna utrymmet inne i kupén. Nya Espace kaxiga front bär upp varumärket och ger uttryck för egenskaperna som identifierar Renaults modeller. Strålkastarna ger Nya Espace en tuff identitet som är både representativ och tekniskt avancerad. Den kraftfulla designen framhävs av hjulhus som rymmer 19-tums fälgar som standard. Kromlisterna runt sidorutorna och de integrerade ytterbackspeglarna är ett kännetecken för nya Renault Espace. Den aerodynamiska designen förstärker de böljande linjerna. Den stora vindrutan är på 2,8 kvadratmeter. Tack vare den sträcker sig ett fast glastak över framstolarna som gör hela bilen ljus och luftig. Panoramatak finns som tillval. Baktill förstärker den generöst tilltagna belysningen den självsäkra profilen.